Den här gången ska Filipstads musiker lyftas fram och inte något dansband från annan ort. Och det ska vara på riktigt. Låt Digilo-konceptet inspirera nästa år. Som avslutning på denna stora konsert kan man bjuda in en välkänd artist. Exempelvis John Fogerty, som många Filipstadsbor tycker om och som då skulle ackompanjeras utav Filipstadsmusiker. Många i publiken skulle inte tro sina ögon och ändå är han förhållandevis prisvärd om man kommer själv. Ett stort fyrverkeri får sätta punkt för denna lyckade kväll. Detta evenemang ska också annonseras i media och då rikstäckande, så att både budskapet om att Filipstad fyller 400 år och att folk inbjuds att fira med oss kommer ut. I den tv-reklamen ser jag framför mig hur orten lyfts fram på ett proffsigt sätt och man lockas till konserten. Besökarna ger då handel och besöksnäring ett uppsving, enkelt. Det är av yttersta vikt att detta firande blir rejält och skapar ett mervärde både för orten men även för besökarna. På detta vis används jubileumet till för att föra fram Filipstad och ge oss den uppmärksamhet vi förtjänar. Så har jag skrivit. Och det jag vill få in i det här, alltså jag tycker det är jättebra att jag har påbörjats det här arbetet. Jag kan väl kanske tycka att jag blir lite nervös när jag ser våran medelålder här inne. Jag skulle vilja se mer vad de unga också vill i Filipstad, va? Men det finns en liten risk i det här, och det var ni inne på några stycken ikväll. Vi måste komprimera allt det här, vi måste få det sammansatt. Vi måste göra så att omvärlden ser att vi verkligen firar och vi menar allvar med dunder och brak. Då kommer besökarna, då kan vi också lyfta fram vad vi har här och öka på det vi vill, nämligen besöksnäring och handel. Skoj för barnen, gospel, musikfestival och så vidare och så vidare. Och från kyrkorna är vi beredda att vara med och satsa, men också kanske göra lite extra. 2-3 dagar utav firande, det tycker jag är alldeles för litet. En vecka skulle du lagom, tror jag. Alltså, förra gången, som jag sa förut, så hade vi 9 dagar. Vi hade artister som Ove Törnqvist, Tots Tillemans med flera, med flera, med flera. Det var klass på det. Och det tycker vi ska ha i år igen. Alltså. Det är väl ingenting som drar utomsocknen så mycket som bra artister. Ja, Mats Rundqvist heter jag och kallar väl mig entreprenör, för jag håller på med lite allt möjligt. Och förra år i maj så träffade jag en konstnär nere i Amsterdam. Och i år till Oxhälja så bjöd jag hit han till Filipstad. Så han var här och fotade hela Oxhälja några dagar efter. Och det som jag tycker är så roligt med den här tavlan, det är så här, han jobbar med någonting som heter Historien in i framtiden. Som ni ser i vattnet här nere så har han lagt gamla Filipstad. Det är en gammal bild ifrån, som är ungefär 400 år sedan. Men vi får titta närmare på den här utanför sen, vi tar kaffe kan ni se det. Sen så samlar han hela staden och det kan fortfarande fattas någonting. Så jättegärna titta på tavlan och tycka att varför är inte det här med? För det här är ett levande dokument än så länge. Ser det här MC-premiären som står där. Fundera 2010. Hur mycket kan man göra klart med inbjudan till MC 2011? Man måste börja titta redan nu. 2010, hur ska vi paketera 2011 för jubileumsåren för motorcyklarna? Och det är alla aktiviteter som sker. Som Oxhälja som kommer 2010. Hur kan man paketera och göra bra erbjudande så att folk kommer hit 2011? Och all trafik som går upp till Sälen, och det är samma sak som med Digilo nu i sommar. Det måste upp skyltar nu, för Sälen har tappat Digilo inför den kommande sommaren. Och det ska inte ta om varför, men så är det. Och det är en kanonfördel för Filipstad. Och all Sälen trafik som går upp förbi Filipstad ska läsa att nästa sommar är Digilo i Filipstad. Och sen väldigt klart så måste man göra, om det blir en succé i sommar, göra klart att man har ett datum klart till 2011 med och pumpa det här. Det finns otroligt mycket att göra och jag tycker med spänd förväntan att följa med här. Jag slutar den ändå. Jag har massor med åsikter och jag kommer säkert komma med fler sen så. Det var ett förslag att vi skulle lämna ut det först på en tävling och så vidare. Men vi kände lite bråttom för tiden går. Och arbetsgruppen har gjort så gott vi har kunnat och inte försökt att greppa så mycket vi kan. Men det, vi ser ju ikväll att det finns mycket gott blod att tillföra gruppen här. Jag tror vi behöver ha en vitamininjektion i gruppen ibland och öka ut med
besökare som hjälper oss eller vill delta i gruppen. För att gruppen är inte heller helig.